vi befinner oss alltså hos, nej, inte hos Solid Snake, Tasty. Utan hos Martin Lindell. Välkommen till Gaminggrannar. Vi har fått äran här att vara hemma hos Martin och kolla lite hur han har det. Och din samling är ju grym alltså. Det har blivit lite grejer, ser vi. Mm. Jag tänkte vi skulle ta och kolla på lite specialgrejer. Ja, var ska man börja? Ska vi börja här? Du hade någon skiva här, såg vi. Någon just svensk det. Skiva. Det här är lite... alltså galet. Det här är alltså... den fick jag ganska nyligen faktiskt. Någon kan känna igen spelet. Det är alltså Kiraikos, men det har ingenting som helst att göra med Johnny T och hans smöriga låtar. Har du lyssnat på skivan där? Svar nej. Nej. Det finns även en kod i Kiraikos som är Duas mammor kommer bort något. Ja, precis, som svenska. 4-4 var det. Det kanske är något speciellt med Kiraikos och Sverige, men vet alltså. Däremot den här är ju rolig. Det är den riktiga gamla klassiska 12-tums med Tetris-mixen från Dr. Spin. Hur många låtar är det då? 4. Hardcore mixed. Ja, precis. 4 stycken. Det är faktiskt en unik låt som heter Play Gameboy. Oh. Stort. Spel här lite Bioshock-spruta här såg vi. Det var lite just cool den. Faktiskt. Ganska tupp. Ska vi ta och injicera oss lite? Jag är försiktig här, Martin. Ska vi se. Jag vill inte ha sönder dina grejer. Jag ska se om du är med här. Oj, det här ska vi inte göra. Där gick den sönder. Det blir nog omtag. Nej, den har ramlat av för det är lugnt. Ja, oh, bra, vilken tur. Så. Och sen så här har jag det. Jag tror jag gör rätt nu. Så då. Vad heter det? IU eller vad heter det? Ja. Jag lägger det här, Martin. Vi lägger ner det här sen. Ja. Det här visar att McDonald's är mycket roligare i Japan. Det här roliga spelet finns ju tyvärr inte ens här i väst, men det här trumspelet som är himla kul, man bankar på såna traditionella japanska trummor. Och de här är väldigt gulliga, så man sätter igång de här. Så du köpte alla Happy Meals i Japan då, eller? Ja, precis. Jag var tvungen att gå dit och äta Happy Meal med majs och sånt där. Ja. Happy Meal, ja. Vilken tur att du fick en av varje också. Ja, det var också det som jag tror att jag var där under 2 veckors tid. Så han liksom samlar på mig allihopa. Ja, läckert, läckert. Ja, den här, hur fick du ta på den här får man ju undra också. Solid Snake, ja. Det är en gåva från Konamis chef som när de hade kontor i Norden. Ja. De stängde kontoret för några år sedan. Och då skulle de göra av sig med allting. Och frågan, du som alltid ville ta Snake, vill du ta hand om den? Så ja, visst, absolut. Och så hamnade han hemma hos mig sist. Ja. Han ser lite arg ut faktiskt. Alltså. Ja, han är bra. Jag tror att folk är lite rädda. Ja, jag tänkte säga det. Det känns ju att det är som någon står och bevakar den när man är här inne. Alltså. Ja. Det är bra. Ja, den är snygg alltså. Mm. Den är inte så lätt att få tag på idag heller, kan jag tänka mig. Nej, det finns bara ett visst antal. Just Snake finns ju både i 2, 3 och 4. Ja, okej, okej. Och sen finns det lite andra. Link, Metroid, Samus ja. Finns ja, just det. Ja. Size. Den har jag lagt upp på Tradera här. Har jag sett. Ja, det är inget som du är sugen på. Jo, ja. Men platsen däremot right. Har jag inte riktigt. Så är det kanske. En Gengar har jag också, ja. Den här fick jag när jag jobbade i butik. Sen lade de ner butiken när den blev uppköpt. Och de ville inte ha kvar några konsolgrejer. Och då räddade jag i alla fall den här. Jag tyckte den var ganska rolig faktiskt. En Game Gear i sig kanske inte är så häftigt. Den slukade batterier och... Hur sa du? Skärmen är ganska liten här. Ja, alltså, vi jämför väl med en iPhone. Ja, här har vi en iPhone-liggande skärm. Ja. Och då ser man alltså faktiskt... iPhone-skärmen är större här som Game Gear-skärmen. Ja, herregud. Batteritiden är bättre också på iPhone. Ja, det lär den vara. Hoppas jag i alla fall. Cool. Då, sen går vi mot den stora hyllan här då. Här har vi mycket som helst. Ja, NHL-samlingen. Det är ju inte så att jag går och köper de här. Just det är bara NHL-spel. Ja. Men faktiskt, jag behöll helt enkelt alla gamla på Mega Drive och sen har jag bara fyllts på helt enkelt. Ja. Lite roligt som Daniel Alfredssons autograf. Och också. Och apropå autograf då. Ja, precis ja. Där har vi Solid Snake. Eller vad heter det? Kojima heter han. Ja, just det. Fumito Ueda, Shadow of the Colossus. Har du träffat honom på riktigt då? Ja, och Will Wright. Den här fick vi i Los Angeles för hon ville göra reklam för Spore. Och då var Will Wright alltså bara drog jag fram den så jag kunde inte signera den. Ja, oh, nice. Här var John Hares som var på besök i Sverige. Och så Sid Meier. Han signerade spel när det var tradition i gallerian satt han där. Och där uppe är faktiskt en svensk, Hearts of Iron, Johan Andersson från Paradox. Ja.
Och till höger om honom är Sweda 51. Det är hans, man är ju mer känd för Killer 7 när han är lite galna spelare. Man gjorde faktiskt kontakt till det också. Snyggt, snyggt. Och så hade vi någon svensk specialutgåva där av drömmemästaren, Little Nemo. Just det, den här som är specialan, alltså någon som har översatt Lille Nemo, eller Little Nemo, The Dream Master. Vet du vem den här någon är? De kallar sig någonting, något hemligt kodnamn, teamet. Men de vill inte göra sig kända för att, ja, det är lite så här, halvtveksamt legalt. Gjordes bara 33x, men det är komplett med kassett och allt. Och, nej, faktiskt, det var det nummer 8 där, vad var det? 33. Ja, vad var det? 8 av 33. Ja, just det. Snyggt, snyggt. Och så hade vi någon, det har inte jag sett förut, en tysk version av Super Mario Bros. Det är alltså, eller Mario Bros är det med. De gav ut en klassisk serie. Mm. Och så gör de om omslagen av kassetterna. Mm. Riktigt snygg artwork kan man säga. Det är klassiker, det är Jump and Run-spelet. Har du läst tyska, Martin? Eller? Ja, jag har det. Jag kommer inte ihåg så mycket. Men... på svenska spel. Här är ytterligare en ny produktion, Holspear Pierce Solar. De har vi träffat på Retro Gathering har vi gjort några gånger. De kom också precis ut faktiskt. Sen har jag de spelen jag jobbar med också. Därför jag har tre stycken extra samma. Sabeltand på svenska, Sabeltand på norska och Sabeltand på danska. Vilken är bäst? Jag föredrar den svenska kan jag säga. Och mycket tidningar och roligt har det här också, lite så här retro... Tidningar. Ja, jag har försökt göra av mig med rätt mycket tidningar för att ta så mycket plats. Ja, det men det här är liksom de som är riktigt kul, såna här retrospelsamlingar. Ja. Den här är en fantastisk häftig Electronic Plastic om portabla spel. Oj, vad snygg. Och även den här är en raritet. Det är alltså japansk Book of Famicom. Och det som är härligt är att det står både på engelska och japanska. Jaha. Och här är alla spel som har getts ut, intervjuer med spelutvecklare. Oj, oj, oj. Riktigt cool faktiskt. Kul att du var på engelska där också, att inte bara var på... Ja, så den hänger med. Sen har jag också en liten fabless för svenska grejer. Mm. Så här är till exempel Spela dator av Lotta Nylander. Mm. Om vi fortsätter upp här. Ja, du hade lite bok här uppe såg jag förut, ja. Här är ju datorspelarens dynamik, Jonas Linderoth. Hedengrens drömspel. Ja, den där såg jag. Sen här är min egen bok också. I hårdpapp såg jag också. Ja, precis. Det finns lite olika utgåvor av den. Mm. Och så drar man ner lite så kommer man till de svenska konsolspelen här. Just det. Här till exempel en sån här knasig grej. Det är nog inte många som vet att Barbie på Wii är gjort av svenskar. Det är faktiskt Pixel Tales i Stockholm. Jaha. Så det är lite så typiskt när man tänker kanske mest på Battlefield, såna här häftiga spel. Mm. Det finns rätt mycket udda grejer av svenska också. Det är VHS-band ser vi här bakom. Det är inte så vanligt nu för tiden. Nej, här ser vi så här gamla reklamkassetter. Speldemo från oktober 91 och vänder. Så ser man så här, när man sätter igång den då är det Virgin, Gremlin, bolag som inte finns längre. Det enda som fortfarande finns är EA. Still staying strong. Den feta, den får inte plats. Ja, den där. Souls bok. Den är väl också numrerad tror jag. Just det, 37 och 250. Ja, den är snygg. Vi kan visa att vi har en jättesnygg Final Fantasy-grej här också i hallen. Just det. Reklam, vad ska man säga? Stand-i, vad säger man? Ja, sån här toppskylt kallas det. Man sätter dem på ett diskställ. Mm. Bredvid det där. Jag gillar inte hund. Jag tror man är sif. Det där man springer ifrån. Och lite Dreamcast har vi här också, ja. Ja, just det. Där kommer de här. Det står ju dubbelt överallt. Så att ofta är det så att rariteterna ligger liksom längst bak. Här är en sån här udda grej. De hade premiär för Dreamcast på ECTS. Så fick man sån här, va? Starring Tommy Haas från Virtua Tennis. Yeah. Afro Thunder från Ready to Rumble. Och så vidare. Och lite blandiga spel här ser vi. Lite, det är mycket blandat här, Martin. Det är lite blandhylla här i hallen. Ja, lite, lite PlayStation. Jag har till exempel en Pocket Station. Oh. Kanske kommer ihåg när man spelade Final Fantasy 8 så kunde man föra över sin tjockor ut till minneskortet. Det funderar jag för om det kommer vara något mer spel, men jag kommer inte på mer spel sådär direkt. Det var inte det. Och den kom ju aldrig till Europa. Utan nej, just det. Japan var det. Funktionen fanns ju kvar i spelet. Och här har ni eran, vad du och Angelica som var med i någon... Vi var i Linköping och snackade om spel. Ja. Det är snygg den där bilden faktiskt. Ja.
Riktigt snyggt. Hade vi något mer i köket så där, eller ska hålla oss borta därifrån? Ja, retrohörnan är ja. Nej, inte alltid i retrohörnan, tänkte jag så. Där har vi en pong, en original pong. Sears, som man tar och gjorde åt Sears. Bredvid står en Mega Drive och Mega CD. Första Gameboy-utgåvan, Nessen. Den här saknar Ove Bergstens autograf. Just nu har jag bara Lars Jarhan. En av de som importerade Nintendo till Sverige. Och tittar man här inne så kommer... Här kommer att slå. Ja, precis. Det är till exempel nyutgåvan. Oj, oj. Okay. Ja, är inte den som är ovanligast av alla, tänkte jag säga? Ja, den originalet. Ja, originalet, ja, precis. Zelda, också rätt udda. Mm. Så allt möjligt. Den här, finns de här konstiga också? De här var faktiskt i färg, man följde upp den. Ja, där. Nu har jag inga batterier tyvärr, men... Så man fick spela lite så här konstigt. Ja. Det är coola grejer alltså. Och apropå konstigt, spela konstigt. Vi ska... Oj, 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 här, vad har vi här för något? Virtual Boy-väska, det här ser intressant ut alltså. Det här var en amerikansk styrväska. Så här kunde man då... Oj. Undrar många, så det räckte väl kanske med att hyra den här en dag så var ja, man kanske nöjd. Ja, sen var man sjuk. Man med stativet och alltihop. Ja, så var det 3D som det var för. Vilka spel fick man med då? Golf och... Det är faktiskt väldigt bra. Mm. Tyvärr orkpallar man ju bara spela några minuter då, men... Sen så får man nog... Ja, men den är rätt cool. Ja, den var cool. Den väskan var ju väldigt unik alltså. Det där var ganska ovanlig ändå, väskan. Mm. Det är en annan lite rolig grej uppe på hyllan. Minns du alkoholet där? Nej. Där, den där. Det är alltså butiken jag sedan jobbade i. Men de hade en tävling i olika butiker runt om i landet. Och jag blev butiksmästare på Sonic 2 93. Hela samlingen, men en hel del av badgar från olika mässor och grejer. Så Battlefield, VIP, Launch, Playground, Nintendo, E3, sådana här snygga bilder. Ja, just det. Från... Tog de på plats då, eller? Ja, precis. Ja. Gamla E3-brickor och sånt där. Ja. Lite kul att spara som minnen om. Ni såg ju den här också, det här var ju riktigt cool. Ja, just det. Ja. Jag träffade Steve Wiebe på E3. Där. Väldigt sympatisk och trevlig kille. Har man inte sett den här filmen så är det nästan straff alltså. Den ska man bara se. Oerhört bra. Jag kan som tillägg, Steve Wiebe är väldigt trevlig, men faktiskt... Billy Mitchell är trevligare. Nej, men så är det. Han framställs rätt dåligt i den filmen. Ja, han ser inte bra ut i den filmen. Men alltså, man ska titta på... vad heter den nu? Oh, Chase and Ghosts, som handlar om flera av de här gamla rekordhållarna. Okay. Och då framställs Billy Mitchell på ett lite annorlunda sätt faktiskt. Så det lite får vi ta och titta in då. Får vi faktiskt se. Captain Kirk. Det var en vän som skulle vattna blommorna när jag var bortrest. Han höll på att tappa vattenkannan. Och det är en snygg Mario-reklamskylt här också. Mm. Och bomben, jag vet inte om det syns. Men det... Ja. Är det till Super Nintendo? Ja, där är det. Ja. Men Fallout var snygg där också, New Vegas. Det var Sonic i taket. Ja, Sonic i taket, ja. Och mer Final Fantasy 7... Där har vi Sonic först, ja. Får du med nämligen? Ja, där. Och sen har vi Final Fantasy 7. Också riktigt snygg. Sen finns lite udda grejer här på svenska spel då. Här är ett av de första svenska kommersiella spelen, Space Trap. Han skulle signera det, man bokstaverade sin namn bara. Är det floppy disk? Ja. Typ då? Oj, vad är det för något? Nintendo... Nintendo-magasinet, komplett. Komplett samlar. Jaha, det fanns sådana samlar... Ja. Är det en perm eller är det fack bara? Det är bara som en... Jaha, ja. Snygg, det visste jag inte om. Så på andra sidan är det Super Mario. Jäkla vad snygg. Här har vi också en annan, rätt... Någon mer rädda grejer. Metal Gear på PC. Det är ju han, vad heter han, från Alien-filmerna, vad heter han nu? Ja, de tog en bild och jämförde, det var exakt samma. Här är också en udda, det här är innan pre-wipeout.
åkt på en rymdtur med stor skicklighet i ljusets hastighet. Ljusets hastighet också. Det sen gjorde de det hippt och kallade det Wipeout på tuff musik. Sen har jag också en massa svenska spel. Ja, du har ju lite... förkärlek till svenska spel. Ja, det är lite kul. Mm. Det Pinball Illusions. Det har faktiskt gjort av Massive, de som gjorde Ground Control. Och numera har även jobbat en del av Assassin's Creed. Sen finns det lite allt möjligt konstigt. Här är såklart Battlefield-spelen, men lite mer udda smågrejer. Skägget i brevlådan, Lasse-Maja, lite paradoxtitlar, The Ball. Ja, lite blandning. Det är lite inplastade spel också. Det. Mm. Ja, mycket spännande. Ja, är vi nöjda här? Alltså? Man blir väl aldrig nöjd här, tänker jag säga. Men... här på sådana här... Jag löste... som referens till just det här gamla. Sen lyckas jag inte vinna så mycket priser. Ja, sista avslutning här då. Vi kan kolla... vad heter den nu? Vad heter den nu igen? Ja. Pip-Boy. Ja, så heter den. Ja, precis. För Fallout gillar de, om jag har förstått det rätt. Ja, jag spelar faktiskt aldrig talat inte så mycket Fallout på PC. Jag körde det, men det är först på senare år med Fallout 3 som jag blev totalt fast på det faktiskt. Och har ett av få spel jag har alla achievements i faktiskt. Det är imponerande. Det är imponerande. Den har en cool bok här, Mirror's Edge, såg vi också det. Ja, just det. Det är en liten... jag gillar estetiken i Mirror's Edge. Mm. Och det var rätt häftigt utforskande, men spelet i sig var lite jobbigt när man blir jagad. Ja, jag tyckte vapnena förstörde spelet lite. Det är lite... serietidningar. Mm. Men sen kommer den här, va? Det är en slags guidebook med studiebesök. Yeah. Underbar visning, Martin. Alltid kul att se en annan samlares hylla. Det är som dina julafton där. Alltså. Tack så jättemycket. Tack och lycka till med det samlandet. Peace!